Şey, neredeydi? Yardım edin, ben de. Förlåt mig det där i morse. Nej, men det är lugnt, Oda. Bra. Vad sa du? Ja. Vänta, det går inte för jag tittar på filmen ju. Jag tittar ju på filmen så det funkar inte ändå ju. Inte på filmen. Men Filip, kan du säga till Troja att jag inte kör honom i partiet? Okej. Jag kommer också. Det vet jag inte. Kan du inte bjuda in mig? Udan, kan du bjuda in mig? Ja, vänta. Vi kör mot förhändiga först här. Varsågod, vi väntar på han nu.
Och den. Ja. Du kan inte sluta med YouTube-videos. Ja, men det var förut. Det var när jag blev arg förut. Det vet jag inte. Men det var ju förut ju. Ja, jag vet. Ja. Ja. Nej, jag är inte. Jag vill bara få kills. Ja, bra där, Filip. Nej, det gör jag inte. Ja, jag vet.